Man kan tro att teknik bara är hårda saker att bygga och konstruera, men det handlar ju om allt det mjuka också. Ska man hålla på med design och produkter och tjänster för andra människor, så måste man förstå hur individer fungerar, men måste också förstå hur samhälle och organisation fungerar och strukturer. Det är det bästa programmet helt enkelt. Det är den programmet jag skulle gå oavsett vad. Det är väldigt brett, för väldigt mycket går ju kopplat till teknik, vilket är jättehärligt. Och sen det är otroligt mycket praktiskt, jag är inte så teoretiska prov, utan jag får istället jobba själv. Och till exempel vi byggde en dator, då fick jag bygga en dator och jag såg ingen film eller något med det. Det är absolut inte enformigt, utan det är just det många olika arbetssätt. Det kan vara teoretiska undersökningar för att grotta ner sig i kunskap vi behöver för att lösa något problem, till att sen koppla på det till någon praktisk lösning där vi sen ska jobba med prototyper, testa, utvärdera, och det blir mycket dynamiskt i det. Jag gillar verkligen valfriheten på skolan, för att man kan skräddas ut sitt program och gå det man själv vill. Om man går till exempel teknikprogrammet, så kan man välja in moderna språk eller man kan välja in foto, ensemble. Jag är mer intresserad av egenföretagare och därför valde jag till entreprenörskap till exempel. Då kan jag blanda ihop programmeringskunskaperna med entreprenörskapskunskaperna. Eftersom man har kurser med så många olika människor, så jag har engelska med de här personerna, jag har svenska med de här personerna, eftersom allt är blandat. Så i korridorerna, det är inga främlingar jag möter. Alltså, de flesta vet jag vilka de är. Liksom. Så det blir en väldigt trygg plats genom det.